Det spelar ingen roll om du har ett kök på en plats. Eller flera. Kraven ökar. Överallt. Den nya menyn måste rullas ut. Varje måndag från och med idag. What? Hygien handlar inte längre bara om etikett. Prosit. Det är en fråga om regler. Allt måste övervakas och dokumenteras utan att kvaliteten försämras. Man frågar sig själv, varför kan inte recept- och matlagningsprogram skötas digitalt? Tillagas verkligen kycklingen på 88 grader? Är det överhuvudtaget någon som har koll? Lösningen heter Connected Cooking. Med digital åtkomst till alla Rational matlagningssystem och tjänster har du alltid kvalitets- och hygienstandarder under kontroll. Underlätta arbetet i och utanför köket. Spara pengar, tid och nerver. Ta reda på vad ditt kök verkligen kan klara.